mot ett moln, så långt ögat kan nå. Inte en droppe regn på flera dagar. Med en glass i min mun och i sandaler av plast går jag i solen och tänker på dig. Ljusblåa dagar seglar förbi. Sommaren är kort, det mesta regnar bort. Men nu är den här, så tack för det. Solen skiner idag, hösten kommer snart. Det går med vindens fart. Så lyssna på mig, solen skiner kanske bara idag. Vattnet är varmt och luften står still. Jag sitter i skuggan, läser gårdagens blad. Snart är det dags för ett hopp i det blå. Få bort sanden mellan tårna och svalka min kropp. Sommaren är kort, det mesta regnar bort. Men nu är den här, så tack för det. Solen skiner idag, hösten kommer snart. Det går med vindens fart. Så lyssna på mig, solen skiner kanske bara idag. Na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na, na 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 na. Hösten kommer snart, det går med vindens fart. Så lyssna på mig, solen skiner kanske bara idag. Yeah. Välkomna hit Niklas Lindholm och Tobias Andersin. Tacka. Från www.rockway.fi, en musikskola på nätet. Stämmer det? Det är rätt. Ja. Och egentligen så är det så att ni har uppmärksammats därför för att alldeles nyligen så fick ni ta emot ett pris för bästa, ska säga att jag får det här rätt, e-inlärningsplattform kallar du det, Nicke, men ja, det var kanske service. Serviceföretag, lösning. Ja. Och helt så här kortfattat så berätta för tittarna, vad går det ut på? Rockway.fi. Ja. Ja, det går ut på det att man helt enkelt kan lära sig spela över internet. Gitarr, trummor, ja, bas, keyboard, så lite spela in sig själv också. Ljudinspelning, musikinspelning. Och jag antar att det där Rockway kommer också, det är liksom ganska mycket rockmusik. Nej, kanske inte. Men Finland är ju ett ganska rockigt land, så Rockway.fi kommer från kanske mer från det. Än vi har allt från jazz till latinamerikansk musik, till pop, till rock, till country, allt möjligt. Någon populär musik? Ja, rytmmusik kanske det är riktigt korrekt om vi nu ska börja klyva hårstrån. Rytmmusik är det som vi har, precis allt som förutom klassiskt egentligen. Okej. Vi går direkt in på hur det fungerar, för jag börjar få panik här, för jag ska lära mig några ackord innan några enstaka minuter. Så att om vi går in på det här så går jag plirra där vid andra bordet, så får ni diskutera. Ja. Det första, för vi tittar närmare här på den här nätsidan, så kan jag bara fråga, så tror ni att Sonja hade möjlighet att lära sig någonting här nu? På 5-10 minuter. Vi vet att hon kan lära sig. Ännu mer. Om vi tittar på den här, alltså www.rockway.fi, så
Så ja. Här är den här. Jag tror att Tobias kunde ta oss en liten rundtur. Jag kan ta en liten rundtur, ja. Ska se om vi får det också upp här på vår... Jag har gjort åt Sonja här en egen profil. Du har gjort det, okej. Okay. Vågen heter Min morgon. Så här, jag kan visa. Jag stal din bild från internet. Kiva! Vilken av de äckliga. Nåja. Aha, den tycks hoppa in. Så där. Den bästa bilden. Direkt från en rockfestival. Så det här passar jättebra in. Så okay. Det är lite en social plattform också. Men att vår primära det där så. Jag har satt in att du spelar. Och 36. Ja. Jag vet att morgonen är ju en tröttare, men inte så gammal. Men det där, alltså jag har satt in som här åt dig att du spelar gitarr och ja. Piano. Och sen är du intresserad också av ljudinspelning, mixning, ja. Mastering, så vidare. Men det där, men alltså, servicen går ut på det. Att det där att vi har... Fyra olika. Nu vill den här hoppa. Den vill tydligen öppna ett nytt fönster varje gång. Nu kör något. Det där gitarr, det största instrumentet absolut. Här finns en liksom, det händer ganska mycket. Det kommenteras på sajten och det kommer nya lektioner varje vecka. Flera stycken. Ska vi se den här konstiga handlingen. Vill öppna alltid ett nytt fönster, men kör något. Här har vi en vanlig lektion. Okej. Okay. Det här är den nyaste gitarrlektionen till exempel. Är det här den som Sonja ska lära sig nu då? Nej. Sure. det här är lite svårare, men att det där... Vi kan gå närmare in på den här sen medan hon övar där borta, men om vi skulle ge hennes Sonjas lektion så hon skulle hinna komma igång. Vi har valt ut en sån lektion som heter... Ska vi se om det är konstigt det här. Märker mig inte riktigt. Det blir lite lekamass. Vi har valt att det är en blues-bisi. Okej. Som heter så mycket som Fabulous. Och det där och... Borde kanske stänga det förra fönstret för jag tror att det spelade. Vad kom det? Det öppnade ett fönster. Okej, vi öppnar lite här. Jag tror att jag gjorde någon... Här, Pain in the Fingers, men det var kanske inte vänt någon. Ha tålamod där vi... Hemma vi. Men det här är alltså... Det fungerar på det sättet att vi har lektioner. Som är liksom videobaserade, som liksom, är lite snutt där. Och sen är det alltid synkronerat med material. Så det betyder att när lektionen går framåt så byts materialet omkring. Och sen är det kopplat till en sån här liksom mitt band. Det här är vi ska spela mitt band här senare, blues med dig. Och det där och det här är en låt som heter Fabulous och det finns också lektioner till gitarr och bas och piano och trummor för den. Och det där och härifrån kan du sen liksom du kan sätta på den här och spela på det här viset. Och det där och så kan man göra en mixning sen liksom att det där att du kan ta bort klicka till exempel och nu i och med att du kommer att lära dig gitarr. Så trycker vi bort gitarren på det här viset. Så kommer bara bas och trumma från liksom bandet. Och det här är ett riktigt band, alltså. Det är våra lärare som har spelat in de här multitrackerna. Så kan du panorera och liksom... Vad ska Sonja lära sig här nu då sen att spela? Hon kommer att lära sig att spela med bandet. Om du kan använda den här. Öppna kanske en ny tab där just. Öppna den här datan. Ja. Okej, bra. Här finns noterna. Och det här är printat det där på bordet. Okej. Okay. Så det där, så du kan det där så ta och kolla in. Så det behöver jag kolla på den här videon och... Ja, du söker från liksom från det där, från hakon söker du den här Fabulous-låten så borde du hitta lektionerna. Okej. Okay. Och de ackorderna finns? Nå, no, de finns, jag printar dem faktiskt de printar på papper den här okay, där bredvid. Okej, no, det var helt snabbt. Lätt att hitta. Alltså, det finns där alltså hur hon ska ha sina fingrar och så vidare. I lektionen, ja. Okej. Okay. Så de är alla kopplade liksom. De alla kopplar det ihop. Och sen finns det också så att du kommer att hitta kanske en kurs som heter Fabulous. Och då går den igenom i flera steg. Så den först spelas upp hela låten och sen tar den A-delen och B-delen och kanske en C-del. Och så tar den riktigt sådär rautalangasta och vänta. Det är helt sjukt. No, men ta din gitarr. Ta min gitarr. Ta din gitarr. Jag tar Nickes gitarr och så går jag och ramplar. Alltså, okay. Och så ska vi hoppas att vi... Alltså, ni kommer att... Ja. Då uppträder tillsammans här sen om ett litet tag eller på det sättet. Ja, jag kom inte ja, bluesbandet. Ja. Man på jag har inte ännu hittat på orden, men man har inte hittat på här under vägen. Ska du ha den här med dig eller ska du... Jag har väl en där. Dator där. Just det. Vad ska vi där se hör du kanske bättre själv vad du spelar. Vad jag spelar? Gå och öva dit lite nu så fortsätter vi här att tala om. Om Rockway. Alltså, Niklas Lindholm och Tobias Andersin. Berätta, när startade det här projektet Rockway och hur kom ni på den här idén att... Nicka har varit med från början, så han vet. Jo, det var egentligen fyra killar som satt sig en sommardag vid ett bord och började fundera att hur ska man få noter
till en gitarrsida. Det var en kille som bara, Tom här som var spela gitarr, så han ville egentligen bara först ha noter till sin gitarr, till egna gitarrskola och det där. Sen småningom så började jag att man skulle kunna göra det här förstås lite snärtigare och så vidare. Så var det började... så att ni sökte på nätet eller vad gjorde ni? Eller... No, egentligen så var det så att det fanns en färdig hemsida som man bara ville ha noter till. Och sen hade vi bollat i ett annat team lite runt med en annan idé och, som hade liksom lite det här samma stuket här men från en annan synvinkel. Så uppkom det, ja, musik och inlärning på nätet, okej, okay, det är liksom någonting eftersom folk inte har tid, folk vill spela när de har tid. Man behöver inte sticka någonstans, du kan sitta hemma och öppna datorn och ah, just det, ja, vad var jag nu? Ja, det här tittade jag senast på, nu ska jag fortsätta där. Och sitta och öva, lära sig låtar, lära sig akkord, lära sig kanske ett annat instrument som du inte har lärt dig tidigare. Men det här var alltså 2006 det här och 2007 så öppnade vi sidan. Sajten, ja. Hur är det, vem är den egentligen? Är det både för nybörjare och för sådana som är lite mer avancerade redan i sitt spelande? Eller vem riktar den sig? Nu är det, ja, nu är det både och. För du kan börja spela hos oss fast du aldrig har haft. Om du får din första gitarr så kan du komma till oss och börja lära dig första ackordet. Och vi handlar det helt från det att vad olika gitarrdelar heter. Gitarrens olika delar heter till hur du stämmer gitarren. Vad strängarnas namn är och så vidare. Ända till sen så här... otroliga konster sen som du kan göra med gitarren som sen längre hunna det där spelare kan använda. No, jag har varit inne där och lite surfa på både trumlektioner och gitarrlektioner och så har ni ganska många kända finländare, finländska musiker som sitter där och berättar någonting. Hur har ni fått med de här personerna? För att vi utgångsläge var det att det ska vara en professionell sajt på det viset att alla som är där och lär ska vara proffs. Antingen som musiker eller som lärare. Och nu har vi både och. Vi har stenhårda lärare som är otroligt bra. Och sen sådana som är helt otroligt hårda musiker som sen lär kanske sånger eller lär sina egna några små detaljer som de har i sitt spelande. Så att egentligen när vi själv är musiker så känner vi en hel del människor också och så har vi rivit dem med. Nu är det här alltså ett dagligt arbete nu för er? Ni sitter hela tiden med den här och ja. Uppdaterar och fixar? Alltså, delvis orsaken varför vi vann det där liksom, årets e-inlärningsföretag tävlingen. Så det var säkert det att vi är liksom kommersiellt så där liksom, vi är ganska långt hunna. Alltså inte får vi nu riktigt någon lön precis, men att liksom ännu. Men att jag tror nog att vi faller in i en kategori som heter tillväxtföretag. Man skulle kalla oss lite .com egentligen, att vi är liksom, vi är relativt liksom långt hunna. Jag kom inte in på nätet, okay. Så att, mercy att on me. Att vi skulle nog borde internationalisera så snabbt som möjligt. Vi har snackat med Sverige och det där och vi har börjat förhandla med olika partners att vi ska kunna utvidga stort. Att det där, men vad beror det på att... Det är liksom, det är därför vi har... Det är därför vi har blivit uppmärksammade, för att vi har kanske lite brutit en tabu. Det är ganska svårt att säga åt folk att det där att hej, du kan lära dig över internet. Mm. Folk vill inte riktigt tro det. Liksom. De tycker att YouTube är ju full med liksom, Stairway to Heaven, så här lär du dig att spela. Mm. Men att vi levererar kanske liksom, som Nico brukar säga, en sån här Mercedes-version på det sättet. Att den är för det första den hög kvalitet, men sen är det också det att vi bygger upp det pedagogiskt på det sättet att vi skulle inte komma in i tävlingen om det inte skulle vara pedagogiskt uttänkt liksom. Så det där så som Nicka sa också så det är liksom det börjar faktiskt från riktigt grunden så går vi stegvis framåt ända tills det blir helt. Sen, liksom vi har på pianosidan har vi till exempel Lenni Kalle Taipale som lärare. Och då får man nog träna ganska mycket för att göra hans liksom lektioner så att säga. Många användare har ni nu för tillfället då? Ja. 30 000. No, vi har liksom registrerade. Ja, alltså vi har 30 000 har vi liksom registrerade som intresserade som deltar i diskussionsforum och man kan kommentera också varje lektion och vi får mycket mail och vi får mycket samtal och det där. Men att om vi talar om kunder eller ska vi säga elever så talar vi om nog ändå över 1 000. Att nu är det liksom det växer starkt. Är det lönsamt att hålla på med något sånt? Om vi kommer om ett år på nytt så kanske så det där så ska jag nog säga att vi kan säga ja. Ska vi säga att kurvan lutar helt in åt rätt håll.
Men helt sådär kort, hur registrerar man sig och vad kostar det och vad får man i utbyte för att man går med? Du får en kunskap. Okej. Okay. Men hur mycket menar jag? Vilka sorters? Eller är det oändligt många lektioner sen när du en gång är med? Liksom? Det är förenklat. Liksom. Ja, på det stället du registrerar dig och sen kan du ha en, liksom, en beställning sådär, som du beställer på en tidning till exempel. Och vi har förenklat det på det stället att du har Rockway eller så har du inte Rockway. Det är inte sådär som att du väljer lite bitar här och där. Och det har också med det pedagogiska att göra. Att ta Rockway för 3 dagar så inte det liksom... Alltså vi har gratis hemskt mycket material. När du registrerar det kommer du åt massor redan. Så du får en känsla av hur det fungerar. Och sen om du märker att det här är gjort som du kan liksom få någonting av, så då tar man 1 månad, 2, 3 månader och sen är det liksom en sån här subscription så att säga. Varför kommer det säga att tidigare, det har ju funnits andra också så att säga nätskolor på nätet. Varför har inte de haft samma inverkan som den här? Ja, förutom det här? Har det funnits i Finland? Jag vet inte riktigt om det finns med samma koncept åtminstone inte. Alltså e-learning är nog en tabu. Det är liksom... Att det inte skulle fungera. Jag vet inte om tittarna har varit i storföretag till exempel och arbetat. Så det är hemskt vanligt det att det finns såna här e-learning-plattformar inom företaget. Till exempel just HR-avdelningen, liksom personalavdelningen säger att nu ska vi ha en ny mission statement och vision statement. Här är vår strategi och nu ska du göra hela den här skolningen och det tar 10 timmar. Och det där, och du ska se på alla de här presentationerna och jag har talat ut det här vdn står och berättar. Men hur många människor på riktigt går igenom alla de där, liksom, de där kurserna? Så att vi har kanske på något sätt brutit nu en sån här liksom... Alltså, och på basen av att alltså, vi är ett fungerande företag som växer. Det är inte så där att vi säger pedagogiskt först att vi liksom, vetenskapligt räknar ut hur det ska vara och så gör vi en formel och så hoppas vi på att det fungerar. Utan vi är faktiskt också ett växande stort företag på det sättet som har lyckats för att inte skulle folk... betala för det om det inte skulle fungera. Mm. Vi är inte liksom, vi hypar ingenting. Vi har inte några liksom reklamkampanjer som säger att wow, kom hit och så blir du jätte liksom rik eller du kan vinna en södernresa eller något sånt här. Utan det är sådär bara att kom hit, du kan lära dig att spela. Och det är också vår liksom mission statement kan man säga inom Rockway. Det är att vi vill lära dem att spela. Medierock kan nu vara en inlärningsportal över internet. Men vår, liksom, vi vill lära folk att spela. Det är vår, liksom, då är vår dag lycka när man kan gå hem och säga att, liksom, att hej, nu gjorde vi en ny jotto som gör att folk lär sig lättare. Eller vi satte en ny lektion, det kommer upp kanske 10 i veckan. Det är också en viktig sak med sådana här internet. Jag spårar nu ut lite, men det ska hela tiden leva. Det ska komma hela tiden till. Vi ska göra uppgraderingar till innehållet. Vi ska ha mera lärare. Vi har över 40 lärare än. Och det ska komma till hela tiden för att ju bredare vi får det så desto mer. Det är alltid så där att du får alltid mera imorgon. Liksom. Mm. Om du har en subscription att du betalar liksom 29,90 per månad eller sen om du tar ett större sjok så är det 59,93 månader. Så den är alltid lite mer värd nästa dag och du har alltid lite mer att lära dig. Ja. Mm. Jag får höra här att Sonja har lite problem med att lära sig där sitta och snacka med gitarren. Skulle du behöva lite hjälp? Teknologi. Ja, alltså jag hittade inte den där sången okay. på gitarr. Jag hittade den på bas, jag hittade den nu på trummor. Micke, kanske... vill du gå okay, lite jag kan... och hjälpa ja, henne? Här absolut. Så jag kanske lär mig 1 ackord under den här sändningen. Ganska bra. Den här, ni inledde hela er vistelse här med att spela en låt. Thomas Ledin, Sommaren är kort. Ja. Ni är ju alla... Tom Stillman var också för övrigt en ja, musiker. Han är en av grundarna också. Han är den som är gitarrlärare egentligen. Nicka lär ut trummor och jag är en sån här yleismies i Antonen. Okej. Okay. Men den här sången som ni valde att spela, var det något som man kan lära sig via Rockway eller var det bara för att... No, det var egentligen nog för idag liksom. Att vi har inte ännu på svenska någonting. Det tänkte jag säga. Det, och den där, är jag tänkte att finsk... vi kommer säkert till det. Men den är det på kommande alltså på svenska ännu den här? No, alltså, det råkar sig så att 3/4 av firman är liksom finlandssvenska. Så att det skulle vara jättelätt för oss nog att åtminstone se det från ett finlandssvenskt perspektiv. Det är sen en annan sak att jag är nu lite vår analytiker och Excel-kille också. Att den är lite marginell den där marknaden. Om vi på riktigt är beroende av våra liksom, elever. Så om vi ska köra ett svenskspråkigt liksom, en svenskspråkig lokalisering i Rockway. Så det är en jättedyr process. Liksom. Ska vi säga att det ska bara vara textning till exempel. Vi har 1100 lektioner. Så att gå igenom 1100 lektioner och texta bara dem så det är så stort. Våra pengar skulle aldrig räcka. Mm.
Men alltså, vi har nog planer på att vi ska tala med, och jag har en ny kontakt också, Svenska kulturfonden till exempel. Folkskolans vänner skulle vara en annan grej. För att det där, och catchen är egentligen det att vi skulle kunna fortsätta ta in finskspråkiga lärare, vi skulle kunna texta det till svenska. Men sen ska, vi har till exempel Ben Granfeldt som lärare, och han är egentligen svenskspråkig, eller åtminstone tvåspråkig. Så då skulle man kunna lära på svenska och så textar vi till finska. Det finns jättebra finlandssvenska musiker som vi ska kunna ta in. Mm. Som egentligen blir lite nu liksom på sidan om. Eller åtminstone får de inte använda sitt modersmål, och det är ju jättedumt. Mm. Vi ska se hur, det, hur framskrider det där borta nu då. Låter det inte jättelovande? Ja. Här kanske det att den här datorn är, fjärrstyr en annan dator. Så hon får inte ljudet hit. Då ska vi se om vi skulle ta till exempel nyheter här emellan. Ska vi se om vi skulle få ert att fungera lite här medan vi är Anki på plats i nyhetsstudion. Visst är det, varannan ska jag vara. Vi tar nyhetsrubriker här emellan medan Sonja funderar på hur hon ska lära sig att spela den här låten. Varsågod Anki, vad står på agendan? No, den här morgonens största nyhet är ju nog det att det inte blev någon livsmedelsstrejk. Livsmedelsstrejken hotade ju faktiskt ända till igår kväll. Men sen så godkände parterna riksförlikningsman Esa Lonkas medlingsbud sent på kvällen. Det var ju Esa Lonkas fjärde medlingsbud och den konflikten har pågått hela våren. Så man kan nog gott säga att det är en av de knepigaste arbetsmarknadskonflikterna den här våren. Men som sagt, nu en lösning. Livsmedelsbranschen fick ett fyraårigt avtal. De fick en löneförhöjning på ungefär sammanlagt 1,5%. Och den kvistiga frågan, det vill säga det som allting egentligen har hängt på, är frågan om flexibla arbetstider. Den frågan ska lösas mer detaljerat i olika arbetsgrupper som sen kan ha rätt att fatta beslut om det här. Det blir inte riktigt så flexibelt som arbetsgivaren hade velat, men i alla fall vissa justeringar kommer där att göras enligt det vad de här arbetsgrupperna beslutar. För konsumenten kan ju berätta att sortimentet i butikerna väntas vara normalt eller så gott som normalt genom en månad. Det finns nog också de som säger att det kan vara normalt först i höst. Det beror kanske lite på vilken typ av produkter det gäller, men att maten är tillbaks, på väg tillbaks i butikerna i alla fall. Sen har vi den här Koreakonflikten och där har tonen mellan Nord- och Sydkorea faktiskt skärpts ytterligare. Nordkoreas ledare Kim Jong-il uppges nu ha beordrat sina trupper i full beredskap. Det här bråket gäller ett sydkoreanskt örlogsfartyg som sänktes av en nordkoreansk torped i mars. Och sen klarnade då, när det klarnade att det var Nordkorea som låg bakom det här, hotade Sydkorea med olika sanktioner. De har brutit handeln med Nordkorea. Och Nordkorea och sin sida hotade med reguljärt, rent ut sagt, krig ifall nya sanktioner införs. Så det var den här konflikten handlar om. Den utvecklingen sker säkert här under dagen, så att det kan ju hända att det blir mer om det i nyheterna ikväll också. Sen hade vi lite sportnyheter den här morgonen och trevliga sådana. Vi har finländska framgångar både på golfbanorna och i ishockeyrinken. Golfaren Mikko Ilonen har som första finländare någonsin klarat sig till den äldsta mastersturneringen US Open. Och i NHL-finalen får vi se hela tre finländare när det då i natt blev klart att det var Philadelphia Flyers som tog sig till final. I Flyers får vi se Kimmo Timonen och Ville Leino och de möter då Chicago Blackhawks och målvakten där Antti Niemi. Men hur det än går så kommer bucklan på Finlands besök, för att det är ju så det lag som vinner så eller de här spelarna får ju transportera, ta med sig hem bucklan på en snabb visit i alla fall, så att hitåt kommer det hur det än går. Det ska bli fint, men Anki, vädre, hur ser det ut idag? I norr har vi lite mulet och regnigt, men i resten av landet så spricker det här molntäcket upp och solen kan faktiskt börja titta fram. Det gör den faktiskt redan här i Helsingfors. Lokalt kan det ändå förekomma regnskurar och sen har vi såna temperaturer på där mellan 10 och 15 grader. Så helt hyfsat tisdagsväder. Ja. Tack Anki. Vi ses igen imorgon på onsdag på morgonen igen. Okay. Och vi fortsätter här och försöker komma underfund med hur Sonja ska lära sig att spela gitarr. Har du lärt dig någonting? Jag lärde mig, ja, nu här på plats. Men alltså, vi borde ju ha kollat vår teknik så där före sändningen. Kanske att den fungerar också här inne, men det har vi nu inte såklart lyckats med. Men ja, okej, okay. A7. Yes. Ja, du har lärt dig A7? Ja.
och fan hur ju vad är vad det så här. Precis. Så där, precis. Absolut. Men nu kan du spela blues. Ja, men vill ha en. Hade vi en. Var det ungefär något så här? Det var nästan så. Åt andra hållet. Nästan. Jaha. Help. Kan ta det pekfingret där och sen ett finger där. Näst, ännu ett steg hitåt. Så. Herregud. Ja, det var ju ligafina. Tror ni att hon ska klara av att uppträda tillsammans med er här nu? Eller? Tillsammans med proffsmusiker här så hullet som helst. Ja, just det. Okej, ja. Vad heter det? Vi var lite inne på den här frågan här tidigare, men hur ser ni liksom skillnaden mellan att lära sig just så här nu via nätet som Sonja har försökt göra här och sen med den här en riktig lärare som kommer. Fungerar det här helt på samma sätt eller är det så att man än i så fall måste utveckla det här nätet? No, alltså det nu, man lär sig ju via nätet. Förstås när du har en riktig lärare, ska vi säga. Det är kanske fel av oss att säga en riktig lärare utan en levande människa som du sitter med. Så får du säkert på vissa frågor kan du få snabbare svar förstås, och lättare få svar om du har något problem. Men å andra sidan så lättheten med att bara sitta hemma mitt i natten och börja spela, du kanske sitta 5 timmar och spela. Mm. Det där, så lär du det förstås också. Det bästa är att förstås att ha en riktig lärare och kunna lära sig via nätet. För då får du bästa utav båda världarna. Mm. Ja. Det finns mycket vuxna som det där som har spelat tidigare. Och det där, de har en gitarr hemma som står i hörnet och så funderar de alltid att vad vits om man ska börja spela igen, det var nog så sist. Men sen tittar de på nätet att musikskola. Mm. Mm, ska jag sätta mig i bänken med någon juniorer? Och då hittar de oss sen. Liksom. Mm. Och, det där, och sen finns det också den jutton att i privatundervisning när du hittar en lärare så du är ju nog fast i den där läraren ganska mycket. Inte det är så lätt att byta. Men när vi har 40 olika lärare så det är hemskt olika inlärningsstilar som de har. Så du kan så snabbt växla om, liksom, om du tycker att någon jutto, du inte riktigt fattar någon jutto så kan det hända att det finns en annan lärare som egentligen förklarar någonting som är mycket lika. Mm, mm. Att det där, vuxna är faktiskt nog liksom de som är mest aktiva. Men att nu har vi också med skolbarn mycket, vi hade till exempel just en sån här musikklass, tävling som vi hade i hela landet och vi skickade just idag ut diplom till alla dem och de fick sen presentkort och de får sen, när det är sommarfest får de dela ut lite sådana våra, vad heter det, login passwords, det är liksom presentkort som man också kan köpa i butiken och så vidare. Men att det där, men det finns liksom i alla åldrar. Mm. www.rockway.fi heter alltså den här nedsidan musikskolan som är alltså prisbelönt. Blev i år vald till årets e-inlärningsprogram eller plattform. Alltså jag rekommenderar varmt, jag tänker så sitta här och inte förbereda morgondagens sändning. Utan jag har ju gjort nu loginat dig så det är bara som truta att köra. Tobias Andersin och Niklas Lindholm, kiva att ni kom hit och berättade om det här för att jag har också själv varit inne och surfat och jag är gammal musiker och jag blev fascinerad faktiskt av det här. Det lönar sig att gå och titta. Tack för att ni kom hit. Tack för att ni kom. Hur känns det, Sonja? Det känns bra. Jag höll så hårt fast i hårshoe att jag fick ont i mina fingrar. Jag vet att jag kommer annars att glömma den. Men ja, det blev inte direkt någon uppträdande idag, men kanske senare. Kanske senare. Om ett år. Om ett år kommer vi på nytt. Vi ses igen imorgon på onsdag klockan 7:15 som vanligt. Panelen bland annat. Panelen är bland annat med och ja. Ja. Vi ses. Bra förberedd på morgonspiken. Ja, när vi satt där så började jag fokusera på det där. Jag märkte att det kommer inte förstås ljud här på den här datorn. När du sitter här så sitter du bara på den här. För när det är den här remote desktop här. Den riktiga datorn är ditt bort. Men här hörde jag. Ja. Just det, jag hörde ingenting. Okej.